Ja, då så har vi fått information här av polisen om de här händelserna, det här förbannade ligistpersonerna måste jag säga, för jag blir så upprörd när man, vi pratar just om det här, står människor säkert där uppe och ser hur det brinner och det skapar oro och rädsla. Och därför så måste samhället alltid visa att vi kommer alltid vara starka, det ska de här veta. Nu verkar som att utredningsarbetet går hyggligt bra, så vi hoppas naturligtvis att de som är skyldiga till detta, de ska också ha sitt straff. Jag vill också naturligtvis uttrycka sympati med människor som bor i det här området. Det måste upplevas väldigt otäckt, skrämmande naturligtvis. Och därför är signalen också här och i andra områden att det här kräver samhällets mobilisering. Det är en samhällsmobilisering som ska till. Det görs ett fantastiskt arbete av polisen. De ska all credit för ett snabbt ingripande. Det är ett svårt arbete, ett tufft arbete. Men det är också så att vi som civilsamhälle, politiken, vi måste naturligtvis ge resurser till polisen, ge resurser till de här områdena så att detta inte ska behöva ske. Människor ska kunna leva trygga oavsett var i Sverige man bor. Och det är därför som vi också har tillfört så mycket resurser till polisen och ändrat lagstiftningen. Det kan inrikesministern berätta mer om. Och det är därför också som det är viktigt att vi har ett samarbete mellan det nationella och det lokala och visar att vi mobiliserar hela samhället. Vi kommer aldrig att acceptera detta. De ska veta de här. En dag sitter de bakom lås och bom och andra som tänker sig göra något liknande ska veta att samhället är alltid starkare än dem.